Så det är rätt häftigt att man kan börja med något när man är nästan 70. Ja, det är ju härligt. Man blir ju glad varje dag, eller varje tillfälle man kör med dem. Ja, den här typen med innebandyflex, den är ju så mottagande. Det är väldigt, väldigt kul det här tycker jag. Tycker fler ska surra på det här som vi gör. Innebandyn i Sverige vill ju bli en folksport. Och med innebandyflex så har vi mycket lättare att fånga upp dem som vill testa innebandy. Ja, men det är gemenskapen och att man rör sig så mycket. Man glömmer att man springer, för man springer efter bollen. Det är rätt konstigt. Jag tycker att reglerna är enkla och alla är välkomna. Jag menar, vi delar inte upp oss i hur bra vi är, utan alla är med på plan. Kör enklare innebandy, vilket gör att det blir lättare att bara hoppa in och känna om det här var någonting. Absolut tycker jag fler ska våga prova. Som det är klubba och boll, så kör vi. Så är det.